Hej, heter Madeleine Gavazzeni och är oerhört stolt över att ha blivit nominerad i kategorin Årets lärarutbildare. Vad gör jag då i min vardag? Jag har grundat samt driver förskolan Kulskolan, där vi medvetet arbetar med de multipla intelligenserna, att vi alla lär oss på olika sätt. En djurpedagogisk inriktning där vi övar barnen och utvecklar den empatiska förmågan samt NLP, ett medvetet förhållningssätt. Det här är kul pedagogik. Jag utformar material, skapar NLP-verktyg, skapar modeller som pedagogen använder i barngruppen och även arbetar med det enskilda barnet. Jag stöttar pedagogen att medvetet använda förhållningssättet NLP i barngruppen hela tiden, jämt. Hur upplever jag då effekten av att använda NLP i förskolan? Den största effekten är den oerhörda medvetenheten. Det är det som gör skillnaden som gör skillnad. Det blir en stor förståelse samt vikten av att ta reda på barnets intention för att sen kunna gå vidare och veta hur ska jag stötta och hjälpa barnet. En medvetenhet i hur orden kan betyda så otroligt mycket. Och för att ge barnet en rättvis chans att kunna svara, så gäller det att som pedagog ställa rätt frågor. Och hur får jag reda på vad som är rätt fråga för just det här barnet? Dels behöver jag ju kalibrera. Att veta hur brukar barnet reagera på de olika situationerna, för att sen kunna gå vidare. Jag hjälper pedagogen att inse stor betydelse i att ha fokus på att hjälpa barnet, coacha barnet, att lösa ett problem genom att jag ställer frågor. Ha ett problemlösningstänk. Och det är ett tidigt stadium. Och det är att använda sig av medvetna frågor. Jag vet vad jag har tänkt med den här frågan. Jag hjälper barnet att komma fram till en egen lösning. Att arbeta med nör. Att hjälpa barnet att inse att här är du nu. Du har ett önskat läge. Det är någonting du vill. Vad är det som gör att det blir svårt för dig? Vem är det som kan hjälpa dig? Att tidigt hjälpa barnet att hitta en lösning på ett för dem problem som de tycker är ett problem. Att använda sig av multipla perspektiv. Att inse att jag är delaktig i det som hände. Och vad är det jag kan göra annorlunda nästa gång? Att även använda oss av goal mapping. Att barnet får rita sin upplevelse. Vilket hjälper en del barn att kunna rita sin upplevelse. Har väldigt lite betydelse om jag ser vad barnet har ritat. Barnet vet vad det betyder för dem. Vad använder jag mest av för NLP-verktyg och förhållningssätt? För mig är det absolut viktigaste att det ska vara lätt. Då kan man då fråga lätt för vem. Men jag vill att det ska vara förståeligt så att alla verktygen används hela tiden. Medvetenhet är det absolut största verktyget. Och en medvetenhet får jag genom att ställa frågan hur. Hur tänkte du nu för att få reda på barnets goda intention? Nör naturligtvis, att hitta ett vill så att barnet får möjlighet att lösa, ställa fokus på en lösning. Multipla perspektiv, att som pedagog kalibrera, att få en referensram att kunna jämföra mot. Förankringar är en otroligt stor och viktig del inom Kulskolan. Vi har olika typer av förankringar. Musik är en förankring. Frågor. Frågor, frågor. Med otroligt vänliga ögon. Hur-frågan. Att uppmärksamma oss på våra sinnen som modaliteter. Att förstärka. Rapport. Vad händer i ett samtal, ett möte, när jag har en god rapport? Vad händer i mötet? Fokus är att hitta hur hitta en lösning. NLP:s grundantaganden följer med hela tiden. En väldigt rolig fråga heter boomerangfrågan.
det är, jag vet att du inte vet. Fast om du hade vetat, hur skulle du ha gjort då? Att ställa en sån fråga till barnet är jättespännande. Det är de verktygen och modeller som vi använder på Kulskolan medvetet.